Vi behöver råttor! Medvetet ledarskap för mig så står för ett djupare perspektiv, en helhet. Ibland tänker jag så här, win-win-win. Att vi ska liksom börja vinna själva med de vi levererar våra tjänster till och samarbetar med. Men också att omvärlden som helhet ska fungera. Och det tror jag också att, intressant att lyssna på IKEA som var med här, att det finns liksom ett perspektiv som jag tror vi behöver ta in. Och att det blir viktigare att vara förtroendeingivare som företagare också, att verkligen tänka på helheten. Med walk the talk, som amerikanerna säger, att du lever som du lär, du är ett föredöme för i den mån du kan, du har en massa laster som du försöker dölja, men att du är en föredöme för dina anställda, och att det är lätt att skälla ut anställda, men det ska vara precis lika lätt att berömma dem. Så att blandning av sådär med incitament, morot och piska, det gäller i alla avseenden. Utan sorg, ingen glädje. Utan hopp, ingen värme. Utan sång, ingen närhet. För att kunna flyga måste man kunna landa, och med fötterna på jorden vandra. Vi behöver rötter för att stå. Vi behöver rötter för att gå. Vi behöver rötter för att förstå var vi kommer ifrån. Ledarskap är att man är nyfiken, att man håller omvärlden, håller koll på omvärlden. Vet vad som sker, vad är trenderna. Alltså idag är det mycket Facebook, det är Twitter, det är sociala medier. Vad är morgondagens medier? Alltså vi vet ju inte vad är nästa uppfinningsjucke. Bill Gates gjorde sitt, vi har de nya som kommer. Så att här gäller ju att så här, hela tiden vara medveten om vad är det som påverkar. Och den yngre människan se det här på ett helt nytt sätt. Vi startade konferensen här med en mening som lät så här: bara om jag är medveten om mitt beteende har jag valet att agera annorlunda. Och det tyckte jag var ett bra sätt att på något vis sammanfatta hela den här tanken kring att vi måste stanna upp för att ta beslut i livet, och vi måste bli medvetna om att de besluten som vi tar som ledare påverkar vårt liv, våra kollegor, våra familjer, våra företag och den världen som vi driver vår business i. Alla ledarskap är väl medvetna i någon form. Fast jag brukar vilja kalla det för gott värdebaserat ledarskap. Och ett gott värdebaserat ledarskap ska baseras på framförallt tre adjektiv. Och det är mod. Modet att våga gå emot strömmen. Omtanken om fler än bara de absolut nära, och absolut mycket större omtanke än bara om sig själv eller sina närmaste. Ett ansvarstagande som sträcker sig längre. Och handlingskraft att faktiskt våga få saker och ting gjort. Och det goda värdebaserade ledarskapet, det tar ett ansvar. Ett ansvar helst för flera generationer framåt. Vi vandrar på jorden och händer mot himlen. Vi öppnar vårt sinne med fötter som rötter. Vi vandrar på massor har jag fått ut av alla föreläsningar. Det har liksom accelererat successivt som en röd tråd. Min reflektion över det här är att jag har träffat så enormt mycket kloka människor. Jag tycker de här dagarna på Mundekulla har gett mig oerhört mycket, och mycket att bära med mig hem också för att reflektera över i efterhand. Det har varit fantastiskt intressanta dagar. Jag tycker mycket om att vara här. Det är ett ställe som stimulerar alla sinnen. Vi får en spännande och god, välsmakande mat, och sen får vi ta del av härliga människor som delar med sig av sina livserfarenheter.